gädda. Knäckebröd. På en sten i skogsbrynet satt en liten pojke och grät. Han grät för allt som hade hänt och för allt som kommer att hända och för att han hade tappat sin hallonpastej. Han hade träffat en flicka som hette Ingrid. Och nu sitter han på sin sten och mumsar bär. Han hade träffat en flicka som hette Ingrid. Men det var så att hon hade en annan som hette Per. Han hade träffat en flicka som hette Ingrid. Och nu var det så att hans namn var inte Per. Flickan heter Ingrid. Pojken hette Per. Personen satt på stenen. Och kände sig kär. Sven Nordh satt sig hemma. Sigurd likaså. Fiolen låg på hyllan med båda locken på. Inte kommunist. Inte moderat. Mäklarstigens ledning. Bjudfilmgat. Inte krama träd. Du är inte socisvin. Inte ledning. Gratis Rakt heroin. heroin. Mamma hon är vacker. Pappa han är ful. Och om man slås med hacken. Blir man blå och vit. Han reste sig upp och gick hemåt. Väl innanför köksdörren kände han den välbekanta lukten av när hans mamma hade korkat ut 5 brännvinsflaskor. Han hade träffat en flicka som hette Ingrid. Ja, och vad skulle han göra med Per?